Hej på er och välkommen tillbaka till min kanal. Det var faktiskt ett tag sedan. Jag är i Göteborg och ska gå på 2 dagar på Liseberg. För ni som har följt mig ett tag vet att jag och Jonathan gjorde en vlogg förra året när vi var i Göteborg och gick på Liseberg och kollade runt Göteborg och så. Och jag tänkte att ni ska få följa med i år igen, för det var grymt kul. Men det är ett tag sedan vi sågs och vad är det, typ 3 månader sedan eller någonting. Och jag tänkte faktiskt berätta det i en annan video någon gång. I typ en Get Ready With Me eller någonting, om ni skulle vilja det. Men har ni varit med på kanalen ett tag så har ni nog sett förra årets Liseberg-vlogg och Göteborg-vlogg. Men ni som inte har gjort det får gärna gå in i beskrivningen och kolla på de vloggarna. Varför det skulle vara jätteroligt om ni kollade på dem först innan ni kollar på den här. För vi kommer vara i Göteborg 2 nätter, så det blir, jag kan inte prata. Det kommer bli 2 dagar på Liseberg och sen så kommer vi gå ut och käka i Göteborg och kolla runt och så. Så jag hoppas ni är taggade på det och vill hänga med oss helt enkelt. Jag väntar på Jonathan, bara för han gick upp med rak grejer. Jag stod på en offentlig toalett i Göteborg och raka bort allt skägg. Så därför är jag lite rödflammig och inget smink och så här ser jag ut. Men jag ska nog gå upp till parkeringen och kolla vad Jonathan tog vägen. Så går vi in på Liseberg sen. Vi får inte checka in på vårt hotell förrän vid 3 typ. Så vi tänker att vi går lite på Liseberg då. Men jag hoppas ni är lika taggade som oss. Och vi ser vad Jonathan tar till vägen helt enkelt. Vad ska vi nu? Liseberg. Nu är du taggad. Ja, mer än dig. Ja. Vart är rödflammen? Nej. Nu är vi inne. Och det första vi måste åka är Helix. Samma sak som förra året. Jag kommer skrika ihjäl mig, men vi får se om ni får följa med på bröstet mitt. Vi har en... Vad heter det? Ett fäste till er, men det beror på om man får ta med kameran. Så vi får se om du får... ni får följa med. Herregud, tyvärr fick vi inte följa med, varför man får inte ha lösa föremål. Men det var inte lika läskigt som första året jag åkte Helix. Fy fan, men jag skrek. Jonathan ska köpa våran bild, så får ni se den. Båda blundar. Fy helvete, men som sagt, den var inte lika hemsk som förra året. Så jävla ful.
Loke. Nej. Aldrig. Never ever. Jag vet faktiskt inte. Oh shit! Det vart ju bara tärna där. Vad tyckte du? Jättekul. Jag har varit dyngsur, för fan vad kul. Jag har nyss åkt den här som Jonathan tvingade mig upp i. Jag kan inte prata heller idag. Sen ska vi ut på middag och fira vår 3
torsdag! Eller hur? Ja. Fan vad fint. 2 hours later. Vi cyklar genom Göteborg. Herregud, vi kommer åka vilse. Vinka till kameran. Tyst på dig. En sån här spegel vill jag hemma. Nu blir det att dra till Pinchos. Utagad. Va? Utagad. Ja. Sådär, då är vi klar på Pinchos och jag är supertrött för dagen har varit lång. Vi åkte från Stockholm klockan sex och vi har varit på Liseberg och vi har cyklat runt Göteborg och ja, helt slut. Så vi tänkte faktiskt dra till hotellrummet och göra öppet bad, bara för jag har köpt 2 Lush badbomber, så det ska vi mysa till oss med. Sen ska vi bara gå och sova. Så jag tänkte faktiskt att vi avslutar vloggen här, så fortsätter jag på dag 2 imorgon. Så tyckte ni om den här vloggen får ni gärna tumma upp och självklart prenumerera om ni vill det. Så ses vi imorgon. Hej då. Hej då. Gud vad stel. Nej, det är inte. Jag sa efter någon där också.